igen. Ta med den, John. Bra, John. Bra. Det är bra. Svinbra, John. Lugnt och fint. Bra. Bra, John. Sitt kvar. Bra, John. Var tung. Var tung nu, John. Ja, John. Mosa, ni är max här. Låt han jobba. Ni är upp den istället. Bra, hemma. Mosa på, tryck på. Ni maxar. Bra, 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 bra. Det är lugnt. Ja. Det är bra. Gå på jobb här. Bra jobb, bra jobb. Bra jobb. Bra, bra. Gå på avslut. Så ja, så.